FBK-cam här och vi gratulerar Kristoffer Nilstorp till ett färskt proffskontrakt. Grattis! Tack så mycket. Berätta lite. Dallas Stars? Ja, jag har då skrivit på ett kontrakt med Dallas. Det känns såklart väldigt kul. Det är ju någonting man har drömt om länge och försöka nå till NHL. Och nu ska jag åka över här och försöka ta en plats i Dallas. Så att, det känns riktigt härligt faktiskt. Det är ett ettårigt tvåvägskontrakt, vilket innebär att du kan riskera att spela i farmarligan. Hur ser du på det? Nej, men jag åker dit för att ta en plats och se vad som händer efter campen, det får jag säga då. Men jag kommer ställa in mig mentalt på att det blir tufft att lägga ner ett hårt arbete och försöka ta platsen. Så att, sen får vi se vad som händer. Har det varit ett svårt beslut? Ja, då det var att jag trivs väldigt bra i Färjestad och har varit många bra kompisar här och både fans och allt sponsorer kring Färjestad har varit supertrevliga mot mig. Så att det har varit ett tufft beslut, men samtidigt så vill jag försöka leva min dröm, så att jag har tagit det här beslutet. Vad var det som vägde över på slutet här? Jag hade en bra magkänsla. Jag tror magkänslan är väldigt viktig och sen även fick jag en bra känsla för deras målvaktstränare Mike Verley som jobbar ungefär på samma sätt som Grana, och vilket varit väldigt framgångsrikt för mig, och jag hoppas att jag ska fortsätta min utveckling. Du blir en av fem målvakter, va? Det blir tuff konkurrens. Ja, men det är det överallt. Det är tuff konkurrens var man än kommer och det är bara härligt. Det tvingar mig till att bli ännu bättre, så att jag ser fram emot det. Hur kommer du förbereda dig? Jag kör med Färjestad nu. Jag är väldigt tacksam för att jag får vara med här och jag tror det är det bästa sättet för mig att få en bra fysisk status. Och jag kör fram till midsommar och sen så kommer jag åka hem till Malmö och fortsätta träningen där med en personlig tränare. Och sen så åker jag i augusti. Låter jättespännande. Vi önskar dig all lycka till. Ja, tack så mycket. Jag vill passa på att tacka alla fans för all support de här två åren för mig och även till Färjestad som ställt upp på ett fantastiskt sätt. Låter jättebra. Tack så mycket. Tack.